Jag tycker det är roligt att vi har lyckats bra med våra traditionella produkter som är instrument, nålar. Att vi i konkurrensen, där många konkurrerar med oss med pris, att vi fortfarande växer och växer rejält. Och vi gör det också i våra tillväxtmarknader. Jag tycker också det är roligt att förvärvet av Fertiliteknik, det vi nu kallar Vitrolife AS, har gått väldigt bra. Inledningsvis så vet man ju jämt vid förvärv att det är en del integrationsproblematik, människor ska samarbeta och det känns väldigt bra. Så att de två sakerna är jag mest nöjd med. Det är en siffra som jag inte är nöjd med. Vi hade förväntat oss lite högre tillväxt på media. Det finns ett antal faktorer som kanske ska ta upp då som har påverkat det. En bit är att vi själva har ändrat distributionsstrukturen i Indien. Och det gör ju då att det är ett litet glapp då mellan gamla och nya distributörer då då. En annan situation är ju det kinesiska nyåret där det var ovanligt långt mellan kalendernyåret och nyåret i Kina då. Och det påverkar hur de jobbar på klinikerna. Där fick vi mindre försäljning än vi hade räknat med. Tillsammans med att vi ser lite ökad konkurrens i Kina. Så att jag är inte riktigt nöjd med vår utveckling på odlingsmedia under detta kvartal. Nej, det gör vi inte. När vi pratar omkring tillväxten så gör vi det i monetära termer. Man kan se på tillväxten i den här branschen på olika sätt. En bit är att titta på cykeltillväxten, det vill säga hur många ägguttag är det som man gör. Och det är svårt att få en exakt siffra, men den är någonstans mellan 2-3% på en global nivå. Att den ökar så mycket i monetära termer beror på att man tillför då mera tekniker, mera produkter som hjälper kliniken att få bättre resultat. Så att tittar vi på våran tillväxttakt som är 19% det här kvartalet så definitivt så tar vi marknadsandelar. Terminalsmarknaden den utvecklas väldigt olika beroende på vilken region som vi är i. Vi ser en bra tillväxt i England och det beror ju på att de har haft Terminalapps nu i ungefär 5 år var det sedan de första introducerades och så går det långsamt framåt och där ser vi nog att timelapse-användningen idag är uppåt en 50-60%. Timelapse har precis blivit godkänt bara en enda produkt och det är ju inte hela konceptet inom timelapse utan det är vår egen Primo, sen fristående mikroskopen. De är godkända i Kina sedan årsskiftet så att det är ju bara början på den marknaden och det är ju den största marknaden definitivt. I Japan som också var tidig så växer marknaden och vi ser då att introduktionstakten och hastigheten har att göra när börjar de första klinikerna använda det så att de själv kunde få positiva resultat från marknaden. Och här är en spridning från marknad till marknad och när då man kommer upp till en nivå så att man får acceptans från key opinion leaders, då går transaktionen ganska så fort. Till exempel i England nu så har det tagit 18-24 månader. I England så ser vi ju nu att troligtvis inom 1-2 år så kommer de flesta ha timelapse där. Ja, jag är väldigt nöjd med, jag kan ta ett exempel eftersom jag skrev tidigare att timelapse har en bra position i England. Att i England så har vi en distributör och vi behåller den distributören. Den distributören tillsammans med vår egen direktorganisation har funnits en väldigt bra samarbetsform där de fortsätter att jobba med tekniken. Vi jobbar tillsammans med våra produkter och tillsammans så gör vi ett gemensamt erbjudande. Det tycker jag är en stor framgångsfaktor. Likadant i Kina, att även om vi inte har produkterna godkända så har vi fått igång en registreringsprocess och vi har fått igång en bra dialog med myndigheterna och key opinion leaders. De största utmaningarna, de tror jag redan att vi jobbar med och är på god väg att lösa. Och det har varit att det har varit ett utvecklingsbolag. Man har koncentrerat sig på att försöka få fram de bästa produkterna till marknaden. Och man har inte tänkt så mycket omkring lönsamhet och att man har en verksamhet som också ska kunna generera eget kassaflöde. Nu i samband med att vi har köpt bolaget så för vi det här som kallas då lönsam tillväxt. Och det innebär att vi ska sälja rätt, att vi ska ha rätt produktutvecklingskostnader och att vi ska ha en struktur som klarar av att driva lönsamheten. Det är utmaningen, men jag känner att vi är på väldigt god väg där.